Va, varför? Kan man kolla replay på det här? Kom jag då. Kan vi inne, kan vi inne. Jag såg inte han, han gömmer sig bakom målen någonstans. Silo! Han hoppa! Det är en som har push. Det känns som att jag vill pusha här alltså. Jag ska utmana en squeaky. Vad kan gör du? Han är en squeaky. Oh my god! Hur ser jag ser inte han Kevin. Jag ser inte.